Vi har fortfarande möjligheten att stoppa det värsta med klimatförändringen. Vi har ju möjlighet och resurser att utrota världsfattigdomen. Det är mer vanligt att man lever kanske 120, kanske till och med till 150. Och det finns massa möjliga framtider beroende på vad vi gör. Med insamlingen så fångar vi upp människors tankar, känslor och upplevelser av att leva idag. Och utifrån det tar vi sikte på framtiden för att fråga vilken värld vill vi leva i år 2173 om 150 år. Det är en sak som jag tycker väldigt mycket om med Nordiska museets arkiv. Och det är att man har värnat om de röster som annars inte hörs. Och att delta i den här typen av undersökningar gör att man fyller på de rösterna. Det här är ju som ett kassavalv inför framtiden.